Tjohej på er alla där ute, idag så är det tisdag. Och för andra dagen i rad har jag fått autografer med posten. Det är från tre olika personer. Det är en journalist, en skådespelare och en artist. Och jag tror att jag börjar med att visa journalisten då. Jag tror de jobbar för Expressen, men jag är inte säker, men här är hon i alla fall. Alexandra Lilletterfors heter hon. Och hon har skrivit lite på baksidan här som ni ser. Yes. Nu tar jag och fortsätter här med skådespelaren. Och hon bara... Hon är med i den här nya versionen av Vinterviken. Och det är hon som spelar Elisabeth i den nya versionen. I originalet var det... Lina Englund var det som gjorde rollen i originalet. Nu har jag autografen till två skådespelare som har gjort samma roll alltså. Ja, men i alla fall. Här är hon. Elsa Örn heter hon. Jag fick två bilder där som hon har signerat båda bilderna på baksidan. Yes. Och så är det bara artisten kvar då. Okej. Ja. Hon heter Kadiatu. Och hon ser ut sådär. Och här är en bild i A4 format som jag har fått signerad. Och så fick jag att idag få en papperslapp också. Med en liten hälsning också. Ja, så det har börjat bra den här veckan. Får hoppas att det håller i sig också. Yes, men det var allt för den här gången. Så ses vi igen i nästa video. Skepp oj på er.